Nej men hej och välkommen till din första kurs inom webbområdet här på högskolan. Jag heter Christian Olsson och jag tänkte prata lite grann i, omkring vad som handlar om kursen Webbutveckling med HTML och CSS eller som vi populärt brukar kalla den v 100 jag är absolut inte den enda personen som ni kommer att stöta på genom den här kursen. Vi är tre stycken som kör den här kursen. Det är jag, det är Patrik och det är Lo. Så vi tre kommer att göra det bästa vi kan för att se till att du lär dig så mycket som möjligt om det här. Och vad är det då för någonting som vi ska lära oss i den här kursen? Jag har saxat från kursplanen och kommit fram till de här sakerna. Målet med kursen är att vi ska lära oss märkspråkstandarder och användningsområden för märkspråkstandarder. Vi kommer att kika på hur man semantiskt kan markera upp olika delar på en webbsida för det är precis det som vi gör med html Hypertext Markup Language står HTML för och det vi gör är att vi markerar ut ord eller ytor på en skärm och ger dem ett visst namn och vissa egenskaper. Det är det som vi kommer att göra i den här kursen. Vi kommer att kika på stilmallar och kommer sen att koppla ihop HTML-dokumentet med stilmallen för att se vad som kan hända då. Så lite sådana saker är det som vi kommer att göra i kursen. Kursen i sig, <coughs> man skulle kunna säga att den är uppbyggd runt tre stycken stora huvudkomponenter så att säga. Eh, först och främst så kommer vi att prata om HTML och syntaxen som man har när man skriver HTML. Efter det så kommer vi att prata på stilmallar, CSSer och hur man skriver stilmallsregler för saker och ting. Efter det där så kommer vi att kika även på hur man kan göra för att testa och anpassa sin sida så att den fungerar på precis det sätt som man hade tänkt sig. Så de sakerna är det vi kommer att prata om i den här kursen. Om vi tittar på kursen i stort så består kursen av fyra stycken delar. Varje del innehåller föreläsningsmaterial och avslutas med en checkpointuppgift. En liten uppgift som testar av på hur du klarade av och hur du förstod de sakerna som gick sig igenom i den här respektive del. När du har gjort alla fyra delar så kommer där en examinationsuppgift och det är den uppgiften som vi sätter betyg på. Det är den uppgiften du blir bedömd på. De andra uppgifterna kan man bara få klara eller inte klara men den sista uppgiften som sagt den kan man få ett betyg på. Så om vi kikar lite närmare på de här delarna som vi har. Första delen heter Skapa en HTML-sida och det är precis det vi gör. Vi kommer att gå igenom grundläggande taggar för att eh, hålla i ordning saker och ting på en webbsida. I den andra delen så handlar det om att eh, sätta lite fler olika element på webbsidan. Efter det där så kommer vi till den tredje delen i kursen och i den tredje delen i kursen där kommer CSS in. Så de två första delarna av kursen där har vi ingen CSS och sen i del nummer tre då börjar vi med CSS. CSS har vi för att få utseendet på det sättet som vi vill och det sätter vi igång med där. Allt detta leder oss fram till Jajamensan, du gissade helt rätt. Del nummer fyra. Yay! I del nummer fyra då fortsätter vi med framförallt CSS för att göra olika layout på webbsidan. Det finns två stycken stora layoutsystem som vi använder oss av. De heter Flexbox och CSS Grids. och Det är de där delarna som vi kommer att kika lite närmare på. Kursen är gjord på det sättet att när du börjar kursen är den första delen av kursen innehållande föreläsningsmaterial och en uppgift, en första checkpoint-uppgift. Det är öppet när kursen börjar. När du har fått godkänt på den här första uppgiften då öppnas del nummer två i kursen. Kapitel nummer två innehåller föreläsningsmaterial, ännu flera kapitel i boken och en checkpointuppgift på slutet. När du har löst och fått godkänt på den här checkpointuppgiften så öppnas nästa del i kursen och så vidare. Så det är du som håller i taktpinnen det är inte vi lärare som bestämmer vilket datum olika delar kommer att öppnas eller någonting sånt där. Det är du som helt enkelt håller i taktpinnen. Nästa del av kursen öppnas när du har fått godkänt på en checkpoint och det är inget datum involverat så att säga. Vi som lärare kan inte ens hur mycket vi än vill, även om vi inte vill, vi kan inte ens öppna upp en del av kursen. Så när du har klarat en uppgift, då öppnas nästa del i kursen. Så är det med det. När du har klarat den fjärde och sista delen i kursen, då öppnas examinationsuppgiften upp. Så där, checkpointuppgifter. Jag lovade fyra stycken och fyra stycken blir det. Första checkpointuppgiften handlar om att skapa en semantiskt korrekt webbsida. Efter det så andra checkpointuppgiften, då ska vi kika lite grann på listor, formulär och eh, att få in lite olika medier på webbsidan i form av bilder, videos och eh, ljud. Tredje checkpoint-uppgiften, då sätter vi igång med att CSSa och göra lite enkel layout och vi kommer dessutom att kika på färger och vi kommer att göra vår webbsida responsiv. Dessutom så kommer vi att se till att den får ett speciellt utseende när vi kikar på webbsidan på ett papper, det vill säga utskrift print kommer vi att kika på. Okidoki! Del nummer fyra, eller checkpoint nummer fyra, den handlar mer seriöst om att layouta saker och ting. Att få in olika typsnitt på webbsidan. Att hantera bilder på ett lite bättre sätt. Så där har vi de fyra checkpointuppgifterna. I tät koppling till checkpointuppgiften ligger såklart examinationsuppgiften. I examinationsuppgiften så ska du göra en webbsida med minimum två stycken html filer två stycken html sidor Den ena sidan är en webbshop och den andra sidan är en analystext om den här utvecklingen av din webbshop. Hur det har gått till helt enkelt. Om vi ska ta och kika lite mer på hur examinationsuppgiften ser ut så kommer varje uppgift från checkpoint 1 hela vägen upp till examinationsuppgiften så under uppgiften så finns det screenshotar, hör och häpna, läraren har gjort uppgifterna. jej! Under uppgifterna så ligger det dels en lista med saker som ska funka och så vidare. Och sedan så finns det då lite screenshotar på hur ett färdigt resultat kan tänkas se ut. Det är ganska bra att ha det där och gå efter om man undrar liksom hmm, hur skulle det här se ut egentligen? Ja, då har vi en screenshot där som visar hur ett färdigt resultat kan tänkas se ut. Nu är det inte så att mina screenshot på något sätt är facit men det ger ändå en ganska bra uppfattning om vad det är för någonting som vi vill göra för någonting. Du har säkerligen glömt detta tills dess att det är dags för att göra examinationsuppgiften. Men eh, när du gör examinationsuppgiften så vill vi att eh, de här två sidorna som du gör ska påminna varandra. Tänk vad irriterande hade det varit om du var på exempelvis eh, Ikeas sida och när du trycker på stolar så får du uppfattningen om att du är på en helt annan sida. De här två sidorna som du gör de ska likna varandra. Smidigaste sättet att få sidorna att likna varandra är helt enkelt att kopiera headerdelen och fotterdelen och byta ut det som är i mitten så att säga. Hoppas du inte har glömt av det när det är dags för examinationsuppgiften. Sådär då. Processanalysen är en ganska stor del av vår betygsgrund på den här kursen. Processanalysen, där förklarar du vad du har gjort. Eller förlåt, du förklarar varför du har gjort saker som, som du har gjort. Eh, vi vill inte veta hur du har gjort saker och ting. Om vi vill veta hur, då kan vi läsa i källkoden. Eh, men vi vill veta varför. Vi vill att du motiverar dina val. Om till exempel du har valt det där färgschemat. Varför har du valt det? Vem säger att det där är ett bra färgschema? Jag vill att du refererar texten som du har i din processanalys också. Så, det om det om processanalysen. Eh, kan nämnas även det förresten att eh, även processanalysen har en screenshot på uppgiftssidan så att du kan få ett litet hum om eh, rubriker och så vidare. Observera då att alla rubriker som står på den där sidan eh, naturligtvis inte måste vara med. Ta med de rubrikerna som kanske du känner att eh, kanske kan vara bra för ditt fall. Det är väldigt mycket rubriker så det är mer som ett tips för dig att eh, hålla koll på vad det är för någonting som efterfrågas ungefär. Alla sidor som du tillverkar från checkpoint 1 ända upp till examinationsuppgiften ska validera. Det här är lite småviktigt. Så allt material som du skickar in ska validera och att någonting validerar betyder att det innehåller inte några semantiska fel. Webbläsare tyvärr är sådana av naturen att de försöker att gissa så gott de kan. Om du har skrivit en sak som kan vara lite tveksam, en sak som kan tolkas att du menade på det där sättet eller på det där sättet. Då kommer webbläsaren att landa i någonting som vi kallar för quirks mode. Det betyder att den helt enkelt kommer att gissa att eh, du, giss, du skrev nog sådär, så jag tror att du menade det sådär. Eh, ofta dessvärre så gissar webbläsaren rätt men vi vill inte landa i Quirksmode. mode. Vi vill inte lämna det till webbläsaren att eh, komma fram till hur saker och ting ser ut. Därför är det viktigt att validera alla HTML och alla CSS-filer som du skickar in. Eh, när HTML och CSS-filerna är validerade så vet du att de inte innehåller några fel och eh, kan för övrigt nämnas det att när du skickar in filer så sker en automatkontroll av just valideringen. Så en vanlig sak att få ombackning på, på de här checkpointuppgifterna, är att du inte har validerat dina sidor. Så gör det före du lämnar in det. Spar en hel del tid för oss båda. Ni är naturligtvis inte lämnade vind för våg i den här kursen. Vi lärare och resten av klassen står till förfogande och hjälper till för att eh, se till att du lär dig så bra saker som möjligt. Det finns flera olika sätt att eh, kommunicera både med lärarna och med eh, andra studenter. Någon sitter alltid på svaret. Eh, först och främst så har vi ett diskussionsforum på kursens canvas-sida. Använd det här diskussionsforumet. Där hjälps lärare och studenter åt och eh, där får du snabbast svar om det är någonting. <clears throat> Eh, sedan så har vi eh, klasshäng på torsdagar där du helt enkelt kan fråga vad du vill och eh, på tisdagar har vi mer specifik handledning. Om du har ett problem så skriver du upp dig på listan, beskriver ditt problem lite kort. Då hinner nämligen vi lärare förbereda ett litet exempel och sen så kan vi förklara igenom det här exemplet och eh, alla blir glada. Det går även att skicka direktmeddelande till oss lärare. Det gör du när det är någonting som överhuvudtaget inte rör kursen. Om du har problem med någonting personligt så att säga om det är något om det är något helt enkelt, då kan du skicka ett privat meddelande till oss lärare. Men om din fråga rör kursen överhuvudtaget så ta det i forumet. Om du exempelvis undrar hur man gör på checkpoint 3 för att jag får inte den där grejen grön. Ja, det är en klockren kursgrej. Det där tar vi i forumet. Så skicka inte meddelande till oss lärare med kursrelevanta saker. Det finns två viktiga saker om det där. Eh, om du ställer en fråga så vågar jag garanterat lova att väldigt många i klassen har exakt samma fråga. Om du ställer den frågan i ett privatmeddelande så tar det först och främst tar det lång tid för dig att få ett svar och sedan så är det bara du som kan se svaret. Om du ställer frågan i forumet så får du svaret snabbt och andra kan se. Och under kursens gång så bygger vi liksom upp en kunskapsbank i forumet. Så när du har problem så är det mycket möjligt att någon annan i klassen har haft exakt samma problem och då finns svaret i forumet helt sonika på den där frågan. Så... På forumet, det är där framförallt som frågor och svar ställs utöver våra handledningstillfällen och eh, kurshänget, eller klasshäng rättare sagt. Eh, det är inte bara lärare som svarar på frågor i forumet. Om någon av er ställer en fråga som någon annan av er vet svaret på. Jajamensan, svarar det där i forumet så hjälps vi åt att bygga upp en kunskapsbank helt enkelt där. Alla handledningar som vi kör händer i Zoom. Och Zoom-klienten kan du ladda ner. Den kommer upp som ett litet alternativ, ladda hem Zoom-klienten. Du behöver Zoom-klienten bland annat för att kunna dela skärm och så vidare. Så du kan antagligen vara med utan Zoom-klienten men om du vill dela skärm och göra lite sådana niftig-grejer då är Zoom-klienten programmet du behöver ha på datorn. På Mac kan nämnas så är det lite rättigheter som ska bocka sidor också för att Zoom ska få lov att dela skärm men det märker du. Schemat vi har redan pratat lite grann om schemat. Schemat är mer eller mindre upp till dig som bekant. I och med att saker och ting öppnas i den takt som du gör saker och ting så har jag inget specifikt schema. Enda schemagrejerna skulle vara kurshänget och klasshänget eller handledningarna och klasshänget som vi har då på torsdagar. Utöver det så är det inte mycket det schema. Canvas-sidan är platsen för allt och där hittar du naturligtvis även schema och allt annat som rör kursen. Där ligger alla filmer och så vidare. Observera på den punkten förresten att vissa av sidorna som förklarar någonting innehåller filmer, det vill säga en stycken. Vissa ställen innehåller spellistor med kanske två, tre stycken filmer som förklarar saker och ting. Eh, ovanför filmen så står det filmens längd är eller spellistans längd är har varit med om det förut, nämligen att eh, jag kanske har gjort en spellista med sju filmer och så va? Finns det sju? Jag tror det fanns en liksom, som man bara sett den första. Så. Eh, den här boken är den bok som vi använder oss av. Eh, kursen är ganska tajt kopplat till just den här boken, Introduktion till HTML och CSS, av eh, Montatar Faraon och Lars Holmberg. Den boken kommer du att behöva för att ta del av den här kursen. Det är en mycket bra bok som hela, kurs, hela kursen som, vi, som du kommer att läsa här är byggd efter den här boken. Och i boken så har du massvis med övningsexempel och mycket, mycket annat. Den där boken kommer att bli din bästa kompis på den här kursen. I promise you! Sådär! Eh, ett par ord bara om layouter. Eh, det kommer senare i kursen men när det handlar om layout på webben så tänk fyrkanter. Allt på webben är fyrkanter och det finns inget annat sätt att göra någonting på webben än just fyrkanter. Man kan visserligen lura ögat lite grann genom att ha samma färg som bakgrunden på vissa element så ser det inte ut som en fyrkant men jag lovar, allt är fyrkanter. Och en liten detalj till förresten som har med kursen att göra. Det finns en Canvas mobilapp. Om du tar fram din telefon så kanske du har Canvas mobilapp installerad. Ta bort den. Ta bort den. Ögonen böj, ta bort den. Det är den absolut värsta programvaran som eh, har tillverkats tror jag faktiskt. Säg inte lite grann det. Eh, Canvas mobilapp är hemsk och ger en helt bluddrig uppfattning om kursen. Eh, jag tror att man kan använda mobilappen för om du har skickat något meddelande eller någonting men ah, strunta i det. Canvas mobilapp är skräp och stökar till det bara. Däremot så är webbsidan som vi använder, Canvas webbsidan, den funkar strålande i en mobil webbläsare. Så om du är på mobilen och ska ta dig till kursens hemsida så tar du helt enkelt och starta webbläsaren och, ska och surfar iväg till hv.instructure.com vill jag minnas att urlen är till den där. Så använd inte mobilappen, surfa till sidan med webbläsaren, då kommer allting att funka klockrent. Eh, exempel så när vi lägger upp våra kurser så har vi ju det här tänket med del 1, del 2, del 3 och så vidare. Eh, mobilappen struntar blankt i det där och kommer istället att presentera dig med, jag tror det är moduler eller någonting helt osannolikt som är default. Så avinstallera Canvas-appen så gör du det själv en stor tjänst. <hör> Sådär. Genom kursen kommer du många gånger att få error. Saker och ting funkar inte helt enkelt. När du får ett error, försök att tänka på den här bebisen. Försök att bli så glad som den här bebisen är. Ett error är nämligen ett tillfälle för dig att lära dig saker och ting. Saker och ting du gjorde kanske inte funkade första gången, men när du får ett error då får du möjligheten att kunna lära dig mer och eh, försök att tänka på den här bebisen så glad bebisen är. Försök att vara det när du får ett error också. Det är ett lärtillfälle helt enkelt. Okidoki! Eh, mitt absoluta favoritcitat Weeks of coding can save you hours of planning. När du gör kursen så kommer du att presenteras med exempelvis del 1 till att börja. Eh, del 1, det står också att del 1 handlar om kapitel dittan till dattan i boken. Först läser du de här kapitlen. När du har läst första kapitlet då tittar du på filmen till första kapitlet. Då kan du även hänga med om jag kodar någonting. Gör även lite uppgifter som rör det där kapitlet. Och sedan så är det dags för kapitel nummer två. Då läser du bokens kapitel två. Därefter tittar du på filmen som hör till kapitel två. Och sedan så hänger du med och kodar om jag kodar. Och gör lite uppgifter. Det är det absolut snabbaste sättet att göra kursen på. Jag lovar. Det absolut långsammaste sättet att göra kursen på är att när det kommer en ny modul så tittar man på uppgiften. Och sedan så försöker man lära sig och googla på det som uppgiften antagligen innehåller. Det är det långsammaste sättet. Jag vet att det låter konstigt men jag lovar. Nu har jag gjort det här ett tag. Jag vet, jag lovar. Det är det långsammaste sättet att klara en kurs på. När vi spelar in filmer så gör vi inte det bara för att det är kul. Vi vet vad vi pratar om. Vi har haft de här kurserna i många herrans år. Så lita på oss att vi spelar in och gör de grejerna som du kommer att behöva för uppgiften. Så läs boken, titta på filmen, gör lite uppgifter, och sedan tar du nästa kapitel. Det är det bästa sättet att göra kursen på. Det är det sättet som är det snabbaste sättet att göra kursen på och jag vågar lova dig att du kommer att lära dig mest också. Så eh, först läsa och sedan titta och inte tvärtom. Det sista som händer när du har lärt dig allting om ett kapitel. Då kikar du på uppgiften och eh, noterar att Göta Petter, jag kunde ju allt. Gud vad bra. Sådär, det var det som kursen kommer att handla om. Vi som är lärarlaget på den här kursen önskar dig lycka till. Hoppas att du kommer att lära dig superduper mycket Och eh, när kursen sätter igång så får du ha lycka till. Hej på svejs.